Välkomna tillbaka till Svenska Folkdansringens dans- och spelmansstämma. Och nästa inslag blir... Nu är det dags för Elvings spelmanskapell. De kommer från Falun och spelar svängigt till dans. Här kan det bli låtar från både Dalarna, Hälsingland, Bohuslän och egna kompositioner. Så att håll igång och sväng runt ordentligt. Elvings spelmanskapell. Välkommen till den här danskonserten. Vi heter Elvings spelmanskapell och ni gästar faktiskt oss i vår studio i Falun. Vi tänkte börja med tre låtar i ett set. Vi ska börja med en låt som heter Veslefela Me tror jag den heter. Andra låten vet vi inte vad den heter. Vi har den efter ett norskt band som heter Dalakopa. Och sen kommer en låt ifrån Alfta som heter Jämten. Den är gjord av Hjälsbo Emil Olsson. På med dansskorna, nu kör vi. Thank you.
på Emil Olsson och vi tänkte att ni skulle få dansa Binsjöpolska till ett par hälsingelåtar. Och Jesper och Emil var faktiskt anledningen till att vi en gång startade som band. Det var 2004. Och sedan så blev det en CD som heter Lila låtar 2005 och på den finns den här låten Mor Amanda med som vi ska spela nu. Och Amanda var en granne till Emil, fyllde 90 år vet jag, och då fick hon den här låten. Sen så fortsätter vi med en riktig hälsingeklassiker kan vi väl säga. Också Vinsjösteg så ni får fortsätta med det och den heter Trollet i skäkten. Thank you.
fortsätter vi med två fottisar. Den första heter Lindqvistan. Den gjorde jag för ett tag sedan till en god vän nere från min hemstad Uddevalla. Och på det så fortsätter vi med en som Staffan är pappa till. Han knåpade ihop den här för några år sedan och tyckte väl att han hade hört den förut, men kunde inte komma på vad det var. Men till slut så dök den upp i huvudet. Då var det Evert Taubes 17:e balladen som han fick efter. Så då var det 17 fottis. Varsågoda! Thank you.
Nu ska ni få dansa Boda. Vi tänkte göra två Boda-låtar. Den första är efter Drängjärk. Den kallas för Gas på efter Röjos Jonas. Och sen tar vi en helt nyfärsk komponerad Boda-låt som Lars-Göran har gjort för ett tag sedan. Som heter Med Boda i backspegeln. När han blickade tillbaka mot Boda efter en Boda-stämma. Varsågoda, Boda! Thank you.
dags. Jag har fått på mig min gamla gitarr, så därför ska vi spela en gammal låt. Lars-Göran har tagit fram sina gamla munspel till samma gamla låt. Det var en låt som jag gjorde för länge sedan som jag kallar för Tönnebropolska. Efter den så ska vi lira en jättevacker scenpolska som Lars-Göran har gjort till sin fru Åsa. Gissa, den heter Åsas polska. Varsågoda. Thank you.
tango är frågan. Och det tror vi att man kan. Jag stod vid diskon en dag för ett tag sedan och tyckte väl att det kändes roligare att spela än att diska. Så då blev det en disco-hottis. Den kopplar vi ihop med en låt SM-vinnande faktiskt. Låt som Leif gjorde. Som man kallar för spindeln. Så då fortsätter hottisstegen. Ja! Thank you.
Elvings spelmanskapell tackar för sig med en vals som avslutning. Och det är en vals som Anna har komponerat som heter Vals till Enviksbyn. Den är inspirerad av musiken runt Enviken och Klockanäs där Wilhelm Hedlund verkade. Så varsågoda, Vals till Enviksbyn.